Jag vet inte vad det ser ut som. Det ser ut som någon... Men käften bara! Det ser ut som en Ronja Rövardotter som äter bajs i skogen istället. Jävla rolig, vad fan ska jag göra med video nu då? Jag har inte video när det är så du ser hur du ser ut. Nej, då har jag inte slutat! Vad är det som är fel? Får jag äta bajs i skogen? Varför gör du på detta sättet? Bitches,